gjorde väldigt många filmer och tv-serier. Det är jätteroligt att bli nominerad. Det viktigaste är att få jobba och göra filmer. Mm. Ja. Mikael, är du nöjd med Sverige? Ni har jobbat några gånger. Ja, han börjar ta sig nu. Hur många gånger har ni jobbat ihop? Första gången var Lasermannen, va? Spelade faktiskt David Danzig och Sverre Bröd redan då. Också två dysfunktionella bröder. vi har jobbat en hel del. Vad var det du såg i Sverige som har fått dig att återanvända honom? Jag kan skoja om det. Jag såg att han hade en jävligt snygg skjorta på provfilmen vi gjorde. Nej. Du hade gjort lite redan då. Du hade ju varit igång. Sverige har varit igång så himla länge. Men jag tror att jag hade sett dig i det här yllet, va? Nej, vad heter det? Sprickorna i muren. Och där gjorde en väldigt fin prestation. Och så var Sverige inne och provfilmade och så plötsligt händer någonting som är väldigt svårt att sätta fingret på. Det är väldigt personligt det där med vilka skådespelare man faller för eller vilka man väljer att arbeta med. Så det var något magiskt, något litet kärleksmöte där, tror jag. Och vi har läst många, många artiklar om dig nu och din metod och så vidare. Och vi vet ju alla vid det här laget att du är väldigt noggrann och du vill ha det absolut bästa. Och det är tydligen belönelse, för nu skriver du historia. Det är 13 nomineringar totalt. Det är ingen annan som har sett på det. Ja, vi har räknat. Det kan vara fel och då får ni... Men det är fantastiskt. Vi vet faktiskt inte... Jag vet hur några... Ja, ni har stått i köket. Ja. Kan vi avslöja vilka det är, eller? Jag kommer inte ihåg det. Då kommer det bli fel om jag räknar upp det. Men det är i alla fall bästa film, bästa regi och många andra också. Det kommer ni få reda på alldeles strax. Ja, precis. Så det gratulerar vi. Men hur viktigt är det här med... hur har liksom diskussionerna gått mellan er? Fredrik, säger du ja till allting som Mikael ber om, producenten? Självklart. Nej, men så funkar det inte. Men har man ett nära samarbete och Micke är ju så duktig regissör, så han är både duktig att få ut maximalt av oss, men han vet ju också hur man gör grejer på ett bra sätt. Så att, det är klart att det ska ju alltid finnas liksom en dynamik mellan producent och regissör. Uh-huh. Att pressa ut max, men det har varit sjukt kul att jobba med Micke. Jag är en jättespännande person, och där har ni jobbat också, Silla Rörby. Och ni hade en kul intervju i Kino. Ja. Berätta om Sillas jobb bara. Men vi träffades, det var inte på Lasermannen, det var innan. Vi gjorde en barntriller ihop, eller ungdomstriller som heter Det brinner, som Laura Trenti skrev innan Lasermannen. Sen dess har vi jobbat ihop också, och hon är en del av, som jag ser det, som för många regissörer så har man ett litet stall med personer som man tycker är duktiga och som förhoppningsvis höjer ens eget arbete också och sådär, och delar ens vision eller kan få en att bli bättre. Så att vi har ett väldigt långt och nära samarbete som är, ja, förhoppningsvis kommer att pågå, hoppas jag. Men hon är fantastisk, tycker jag. Stämmer det att julen 2015 att vi får se både på tv, både Gentlemen och Gangster? Ja, det stämmer. Det blir, eller 2016? Julen 15. Ja. Och vad är det vi får se i Gangster som inte fick se egentligen? Det är mycket man får se från båda romanerna, om man ska jämföra med dem. Man kan säga att filmen, för de som har läst böckerna så vet du vad jag menar, så det den ena romanen bryter liksom ner den första på ett sätt, eller välter omkull massa funderingar eller teorier man haft om vissa personer som är med. Men tanken är väl att serien ska funka likadant. Den ska både var en liksom, komplement till långfilmen, kan man säga. Att långfilmen står på ett ben, men sen så när man får se serien så får man redan egentligen se att vissa händelser, personligheter och kanske inte stämmer riktigt, att det är något som är skevar. Och till slut Gangster, så kommer en rätt stor vändpunkt då, som sätter hela ens tittar på popparna, man ska säga. Nej, men en vändpunkt helt enkelt. Vi försökte också få hit lite skådespelare och Claes Östergren också, men det var Strindberg, eller vad säger Bergman i Paris, som Rut Vega Fernandez, som också nominerad, och Claes har vatten,
bestyr i... Alltså, det läcker i Skåne, ja. Det läcker i Skåne, ja. Men, och David Ensig filmar och överallt hela tiden. Så att, men nu är ni här och det är jätteroligt. Grattis till 13 nomineringar. Tack så jättemycket för att ni kom. Tack så hemskt mycket. Eva Sandelius, som är